Välkommen till Norra Råda kyrka. Vi ska tända det andra ljuset i advent. Den här adventsljusstaken är tillverkad och designad av elever som gick på Älvstrandsgymnasiet år 2019. Den påminner mig om det framtidshopp vi har i ungdomar och unga vuxna. Så när vi tänder det andra ljuset, gör vi det med en bön om identitet, gemenskap och framtidstro för ungdomar och unga vuxna. Andra söndagen i advent har ett tema. Guds rike är nära. Evangelietexten är hämtad ur Markus evangeliet. När Johannes hade blivit fängslad kom Jesus till Galileen och förkunnade Guds budskap och sa: "Tiden är inne. Guds rike är nära. Omvänd er och tro på budskapet." Johannes och Jesus hade sin identitet i Gud och sitt hopp om Guds rike, en värld av fred och rättvisa. Om Johannes och Jesus hopp för framtiden kan vi höra i dagens saltarsalm. Jag vill höra vad Gud säger. Herren förkunnar välgång för sitt folk och sina trogna och för de redbara. De som fruktar honom har nära till hans hjälp. Hans härlighet bor i vårt land. Godhet och trofasthet möts. Fred och rättvisa omfamnar varandra. Trofasthet spirar ur jorden. Rättvisa blickar ner från himlen. Herren själv ger allt gott. Vårt land ger sin gröda. Rättvisa går framför honom. Fred och välgång i hans spår. Tradition och liv. Herre Kristus, jag vill tända mina adventsljus och hälsa dig välkommen. Jag vill tända hoppets ljus och tro att en ny tid ska följa i dina spår. Jag vill tända väntans ljus och vaka stilla vid dess sken, så att inte sömnen får makt över mig. Jag vill tända renhetens ljus och röja undan allt som hindrar dig från att komma till mig. Jag vill tända kärlekens ljus och vänta på dig. Välsigna advents heliga beredskapstid för oss alla. Kom till oss. Bli vår gäst i hem och kyrka. Amen.